Oh my god. Nej, men när man jobbar med tv så blir man ju helt vacker i huvudet. Separerar ett par vackra blygläppar. Men nu börjar det bli lite svettig, va? Ja, det börjar bli. Jag är så arg just nu. Jag umgås. Men jag är väl kär i honom lika mycket ändå. Och jag ligger och gråter och rinner tårar ner i öronen så här, och jag bara... Du var faktiskt den enda homosexuella mannen som fanns i min barndom. Du behöver inte göra det till konspirationsteori bara för att jag lyfter fram att det här är storslaget. Avec Sofia Dalen et moi, c'est une émission de la télévision suédoise quand nous... Ja, men säg då. Ja, men käften, bästa. Skål, mina fucking bröder!